Vad händer i Tranås egentligen? Genom åren har vi jobbat med integration väldigt mycket i våra föreningar. Det började efter den stora flyktingströmmen 2015. Och det började som en dans. Vi hade klasser, workshops, festivaler och deltog i projekt med professionella, semiprofessionella och amatörer. Ett av de större projekten vi jobbat med handlade om att aktivera nyanlända kulturarbetare. Vi jobbade med en metod som kallades Water Ghost. Det projektet resulterade bland annat i en film som vi kallade No Time for Tomorrow. En viktig del för att hamna rätt i samhället är språket. Dels därför och för att stimulera och lyfta fram nya skribenter har vi jobbat med unga. Jag ska så vet ni vad vi läser sen bara. Vänlighet är ett språk som en blind kan se och en döv kan höra. مهربانی زبانی است که نابینا میبیند و ناشنوا میشنود. Wema ni lugha wenye viziwi huona na vipofu husikia. Yu ren wei shan zhe men yu yan, ren shi man ren fu ming, rong ren fu chong. اللطف هي اللغة التي يمكن أن يراها الأعمى والأصم أن يسمعها. Gentileza é uma língua que cego pode ver e surdo pode ouvir. Syftet är att plocka fram och förädla språk och framförallt nya författare. Vi jobbade med ett projekt som hette Legacy. Det handlade om tvåspråkighet och kulturella uttryck. Flera nyanlända är analfabeter. Det gör det ännu svårare att lära sig ett nytt språk. I projektet ingick att minnas sin uppväxtgata. Tänk dig att gå gatan du växte upp på. Beskriv varje detalj du ser längs vägen. Bara helt enkelt visualisera i ditt sinne. Först kommer din promenad att bara ta några minuter. Efter en tid kommer du ihåg fler och fler detaljer. Och dina promenader blir allt längre. Det har blivit en del filmer som vi har producerat tillsammans med nyanlända och med konstnärer som varit i våra residens. Vi har även jobbat med olika traditioner och festivaler.
att dela med sig av sina kulturella traditioner är fint.